Då står vi här. Vi tänkte köra en intervju här. God dagens. Vad heter du? Ace Co. Can you speak? Why can't you speak? Inte. Du har huvud, axlar, knä och tå. Nej, eller? Nej. Huvud, axlar, knä. Vill att jag ska prata? Eller hur? Teckenspråk. Är det något som du kan? Ska vi gå på bio? Det är teckenspråk. Är det kommunikationsstörning här tycker jag. Men det var jättebra att träffa dig. Jag tackar så hemskt mycket för intervjun. Hej då. God dagens. Är det gott med mat? Vad är det du käkar för någonting? Kebab. Hur mycket kostar den? Gratis. Är det gratis? Nej. Inte? Vad har du käkat på för något mer här på Dreamhack då? Ingenting. Ingenting? Är det första maten nu? Tyckte du det smakade bra? Inte? Hur många... Please don't rape me. I will rape you. Hahaha. Hejsan, vad gör du för något? I can't speak. What are you doing? I work. You walk? Yes. Do you work here? Yes. Is it fun? Yes, it's very fun. How long have you been here? Just 2 weeks. 2 weeks? Yes. Okay, that sounds awesome. Is the pepparkaka goda? Yes. It's very nice. Yes. Have you tasted them? Yes. They taste good? Yes. That's super awesome. Thank you. Du ser ut som en som är sugen på lite massage. Okej. Okay. Let's do this. You like that? You want him to go harder? No. Oh, you like it? Yes. Är han bra på massera? Ja. Ska vi fortsätta? Nej, det är lugnt. Okej, välkommen till Woffelknugens Howl här på Dreamhack. Men sluta nu! Kom igen, Woffe. Men sluta! Men jag är så odräglig, jag är typ med färdig. Men Woffe, kom igen nu för fan. Men sluta, jag vill inte. Okej, vad har du på dig? Tröja. En pimatröja, inte sport. Ja, blå text, jag tycker om blå. Second hand. Ja, second hand. Och sen en ascool keps från Norrland. Ja, Skellefteå. Pappa köpte den 89. Pappa köpte den 89. Ja. Han klättrade på berget där uppe. På berget finns liksom en affär man kan köpa såna här kepsar. Ja. Han klättrade i 3 dagar. Så ja. De är 4 renar med händerna. Ja. Och så fick han kepsen som belöning. Ja. Och så tog han skoten ner. Ja. Ja, 7 meter snö också. Ja. Min pappa är en jävla man. Hallå folk, jag är Tony och det här var vår Dreamhack-videon. Jag hoppas ni tyckte om den helt enkelt. Vi står här med hela MVP-et utav Jakob som tyvärr har Ebola. Han har Ebola. Han har Ebola. MVP, vad tyckte du om Dreamhack? Det är nice. Det var rätt bra ändå, Jakob var inte här. Gott folk. Helt ärligt, Dreamhack var awesome. Det var kul. Det var lite mycket perks. Gott folk. Ha det så jävla bra, så syns vi. Hej då!